I Stockholms säkerhetssalar äger de mest uppmärksammade rättegångarna rum. Jag tycker inte att barn ska dö så tidigt. Jag heter Lova Nyqvist Sköld och i podcasten Säkerhetssalen följer jag rättsväsendets kamp mot den organiserade brottsligheten. I den här rättssalen så tar ledarnas makt slut. Säkerhetssalen görs tillsammans med dokumentärappen Nodio med ett nytt avsnitt varje vecka. Lyssna nu där du hittar poddar.